som jag vill, när jag vill ha av dig. Fast bilderna är många, har ingen av dem lyckats med. Oh, bilden är sakta i färbar stil, och jag är inte rätt i sin återprofil. Men tanken når mig långt ifrån. Vad ser jag svara i din telefon? Vilken länge då? Kan du svara på hur du gjorde en dag när jag tar med en sån blev historia sen?